Okej, hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Idag är det torsdag den 5 november och klockan är 07:58. Och jag ska börja få mot skolan nu. Jag började 8:15 och första lektion så har jag historia. Och sen andra timmen så har jag gymnastik, eller jumpa. Ja, och sen så har jag hål till 14:45. Men så att jag ska nu få till skolan och ha 2 timmar. Och sen så ska jag få hem. Och så ska jag få och jobba lite när jag ska städa till pulsen. Så att jag har helt enkelt sminkat mig nu. Och jag ska försöka verkligen hinna äta någonting snabbt. Det här är då dagens outfit. Så först har jag ett par läderbyxor som kommer från Oys. Ja, och så har jag ett bälte här så att det hålls upp. Sen har jag en grå stickad tröja som kommer från H&M. Och sen har jag en sån här kappa som kommer från Gina Tricot. Och ett par örhängen och sådär. Men nu så ska jag helt enkelt börja för att jag har jumpkläderna här. Ja, det är väl det. Så, let's go. Hon ska skaffa para. Hon ska skaffa cash. Ska du till Handelsbanken? Jag vet inte. Röda banken. Röda banken? Det var Röda banken. Nej, jag ska till... Nej, Handelsbanken. Handelsbanken. Men det finns inget. Hallå, vilken är det? Du måste be vilket som är. Orange. Men jag vet inte vilket. Ja, orange. Ja, med Handelsbanken. Ja. Ja. Har du åkt det? Nej, jag har Handelsbanken. Handelsbanken, Andelsbanken och Aktia. Aktia is out of here. Nej, men nu har vi haft gymnastik. Vad heter jumpa? Jumpa. Jag vet inte varför jag började säga gymnastik. Nej, men idag har det ganska nice. Vi hade yoga. Och så hade vi rörelseskytt, fast det började ta lite sjukt där. Rörelseskytt? Ja, rörlighetsgrej. Alltså jag fick typ träningsverk av det när jag kände. Men alltså man bröt ju typ rynken och höften. Alltså jag kände som att min höft skulle knäcka ur led. Ja, och hon bara ja men hon var det i videon bara. Ni kommer må så bra efter det här. Alla bara. Hon bara, ni är inte ensam. Man bara, slut. Slut. Slut var så creepy, tänk på mamma hemma. Och gör den där yogan. Ni är inte ensam. Man bara, jag är ensam hemma, okej. Okay. Ja, men nu har vi alla hål. Oho, och du ska till Andelsbanken. Ja. Och vi och ni ska vänta på mig. Och så ska vi göra ett sen. Se hur jag skakar. Alltså jag har fått något fel, jag skakar hela tiden. Jag har fått att känna dig så bra nu efter. Ja, jag känner inte mig ensam. Ja. Oh. Stopp. Där. Nej, stopp. Don't touch. Ellen, kör my no no square. Kör outfit of the day. Okej. Okay. Nej, vad heter det? Drip check. Drip check. Ja. Vad är det? Jag vet, du sa det om. Jag fattar inte vad drip check är. Okej. Okay. Drip check. Skor från Lelly. Byxor från New Yorker, yes. Och tröja från H&M. Uff. Ja. Woo! Masken. City Market. Isabel. Drip check. Jag visar min. Ja men, jag bryr mig inte. Kör, drip check. Skor från Nike. Byxor. Byxor. Mami. Oys. Bälte. Övisbälte. New Yorker. Och så har vi tröja H&M och kappa Gina. Yes. Och det är hennes vette fan. Det är från mammas shopping. Örhängen. H&M. H&M. Okej. Okay. Fan. Posta väskan också. Och mössan. Och kom ihåg den där påsen också. Skynda, jag ska till Handelsbanken. Handelsbanken? Andels. Heter inte Handels? Nej, det är 2 olika saker. Jaha, okej. Okej, Isabel kan du filma? Nej. Fatema, drip check. Skor, Nelly, byxor, H&M. Den här västen, Gant och skjorta från H&M. Mössa, Sara. Kappa. Så, nej, mango. Och väska från Nelly. Woo! Shit, ful. Woo! Du måste kolla masken också. Masken, har du kollat den? Jag vet inte. Det är Issas. Nå ja, hörni. Okej. Okay. Ja. Nu ska hon raska på här. Hon ska vara där om 5 minuter, annars får du en utkällning. Och inga para.
Inga pengar. Men springa på pengarna. Ja. Vem då? Vart ska vi ens far? Vi ska ju vänta på att hon har farit. Nu ska vi bara sitta här. Vi kan vlogga. Vi kan göra content. Jag kan fara på taget och twerk. Vi har far upp på Övis taket. Ja. Hej, nu är det dags hörni. Nu kan man använda solbrillor. Det är sommar, sommar, sol igen. Det kommer aldrig kännas bättre än det känns just nu. Det är november. Nu har vi käkat. Vad fick vi till mat? Nudlar och... Ja, och så var det en kalkon i. Alltså sås med... Det var någon sås. Ja, fast det var lite... osmaklöst. Eller de... Det var ganska smaklösa, de där nudlarna, måste jag nog säga. Om jag ska vara helt ärlig. Var det från Lidl? Loppis. Ja, med mango. Ser vi är riktigt små. De är jättesmå. Ja, de tar lite på hovo. Men det är nice. De faller inte av i alla fall. Det gör varenda andra fas. Men man får ju så mycket. Jag har alltså, du passar ju bra i alla typ så här glas, solbrillor. Alltså jag passar bara inte. Fast när jag försöker så det bara passar. Men nu passar det. Jag ser ut som ett bi. Ja. Hej hej. Ser du passar hon i de här? Ja, nu är du. Jag har inte hört den än. Nej men han delar visst hur hörde den låten. Är det deras egna låt? Jag har typ någon. Men. Okej, skit i henne Ellen. Vi tänkte ha på brunch på självständighetsdagen. Jaha. Om vi typ så här pyntar med så här vita blå ballonger och så här fullmansblöjor. Hur svårt skulle det vara där? Bara flickorna eller pojkarna eller något? Var det ingen annan? Okej, ni ska ju bara ha flickorna eller något? Jag vet inte, just nu, vi funderar lite på det, men vi vet inte helt. Vad tycker ni? Kommentera! Ska det vara flickor eller pojkar också? Oj, men vad är det för stativ? Vi har ju sämsta... Dåligt jobbat på tema. Det var ju hon som lagade den. Jaha. Ja. Okej, hej hörni, så nu, eller jag slutar ju då klockan 11, nu är klockan 12.43. Ja, men alltså jag ska få nu då städ. Vi lämnar alla och talar en stund för att Fatema och Ellen så hade också hon nu just. Men alltså sjukast idag. Nej men alltså, jag såg bara att Big Book hade typ gillat mitt inlägg och typ sen lagat någon kommentar och jag bara alltså va? Vad är det som händer? Och så för att jag hittade en kommentar sen på mitt inlägg så jag bara okej. Okay. Och sen så ser jag att freaking Big Book har lagat ett inlägg från mina bilder. Alltså, ser ni nu? Ja, ni ser Big Book här. Alltså what the shit, de har ju som 400k. Och så liksom här är ju för fan min bild. Ser, alltså, där. Och så står det gorgeous girl Isabel Karlsson in a oak knitted jumper, header knitted skirt, header knitted skirt with Alea handbag. Tap to make it yours or find it in a store near you. Eller det här måste ju vara i norska. Eller kanske Big Book är från Norge. Jag har ingen aning för det står typ så här. Oj. Hej. Hej. Vad tänker du om det här? Ja. Men man får inte parkera här. Okej. Okay. Det är som totalförbud på det. Okej. Okay. Och jag vet att det är knepigt med de här parkeringsplatserna. Det borde ju redas upp på något sätt faktiskt. Så. Jag är inte arg på det eller något sånt. Men jag menar, händer det någonting? Ja. Fick man en utkällning då? Ja, alltså jag hade ju inte redan alla de där kläderna som var in på det inlägget. Men de hittade väl något liknande grejer så. Ja men så nu så ska jag helt enkelt hem eller, oj shit. Men nu så ska jag helt enkelt far hem och hämta bara nycklar. Sen tror jag att jag måste få direkt, eller jag vet inte. Alltså jag skulle kanske vilja byta byxor åtminstone för de händerna typ tar ju marken. Så att ja. Men 14.45 så ska jag tillbaka till skolan så om 1 timme och 45 minuter. Det kan bli ganska tajt. Jag hade tänkt att jag skulle... Jag hade tänkt att jag skulle redigera också, men det blev ju att jag stannade lite längre i skolan nu. Men
ja vi kommer ändå inte vara så jättelänge för jag ska äta med Ellen, Fatema och Elin. Så vi ska ju äta på kvällen. Och sen så ska jag ha en, vad heter det? Nej, utvecklingssamtal med min grupphandledare. Så ja, det så ska jag ha 18.30, men vi borde nog ha hunnit äta klart i alla fall. Men så nu helt enkelt städa. Så där, nu är klockan 14.23 och nej. Alltså nej, du skämtar med mig. Jag gick just i den här jävla jorden. Nej men alltså, varför inte på mina sprillans nya skor? Men det här var ju skit nice. Nej men alltså på riktigt. Alltså det. Alltså nej. Det här är inte. Alltså nej. Nu måste jag ju då få hem och vesli och tvätta av det henna. För att alltså det henna kommer ju sjunka in annars. Alltså nej. Ja alltså klockan är liksom 25 över. Så att jag ska ju perfekt komma i tid ifall jag ska ha färg liksom. Oj jag har på välte. Ifall jag ska ha färg nu. Men ja det kommer ju inte hända sig nu då. Åh! Nu fick jag det i alla fall städat. Det gick faktiskt riktigt snabbt ändå. Jag trodde jag skulle bli jättesen, men ja, ni fick se då lite som jag gjorde. Kom ihåg att det där är inte allt jag gör, utan jag gör ännu mer saker. Men jag orkar bara inte filma allting. Så nu är i alla fall städat klart. 20 euro profit. De där 20 eurorna kommer gå till mat ännu då ikväll. Det blir plus minus noll nu. Nu ja, jag ska försöka nu då så snabbt som möjligt ta och tvätta bort det henna. Men var det du var här? Nej. Alltså jag kommer starta nu. Alltså jag kommer komma lite sent, men alltså det är skorna. Så är det på min privata MS. Ja, ja, så jag måste tvätta upp det för inte jag lämnade så det. Ja ja, men du kommer sen. Ja, om typ alltså kanske typ 5-10 minuter sent. Okej. Så kan du säga det till han? Jo, jag säger. Okej, bra. Okej, tack. Hej då. Nu är det klockan 14.40. Jag börjar om 5 minuter. Men alltså, jag fick skorna helt ny tvätta och laga. Alltså det gick faktiskt, oj s***an, hej gud. Jo, men jag fick det helt tvätta. Så att det som, alltså det var ju ny laga skit, så att det gick ju jättelätt att tvätta bort och det inte har börjat liksom suga in sig. Så därför så prioriterar jag att tvätta bort det än att komma i tid till lektion, för att annars går jag liksom minus 30 euro. Nej, jag går till minus 70 euro för att jag skulle köpa ett par till ifall i denna skulle liksom
bli förstörda. Ja, eller nu skulle man ju ha fått bort det fastän det ska torka, men det ska vara jättemycket svårare och det ska fästa sig i sådana springor. Men nu får allting bort så det är helt vita nu igen. Shit nice. Så att nu ska jag gasa iväg mot skolan. Oj fan! Hallå! Fina tider! Ja. Ja, fortsätt. Säg nu! Bye bye fina tider! Nej, du ska säga vart vi ska! Okej. Vi ska till Yoko och äta sushi. Ja, ja vi bestämde i alla fall. Ja men vi bestämde att vi ville gå till Yoko. Vi bestämde, jag var inte spelad! Nej, jag och Ellen. Jag och Ellen, okej. Okay. Ja, vi gjorde just på timmen. Det var jag och Elin som skulle äta egentligen. Ja, men, så kom ja, men, med, och sen är ni som bestämmer. Ja, men vet du nu... Det är Elin som fyller då. Nej, men, jo, klart vi ska till Yoko. Ja, klart det. Ja, men så att nu så ska vi dit och käka. Vi har just slutat klockan lite över 4 och så. Yeah, very nice, yes, yes. Spännande. Nu sitter vi här! Bra vlogging! Yes, nej, men nu så ska vi tacka bäst. Checka! Ni får en jury. Nu är jag ännu mer bakom. Tryck in ditt ansikte här. Yes. Okej, men ni får berätta var vi är nu. Elin måste ju göra drip check också. Ja! Jag vet, vi frågar snabbt så. Det är samma som dagens outfit. Ja. Är det drip check? Ja. Ja, då säger du att ja, byggbok. Ja. Okej, mössa, mango, väska, en av gårde, mina egna DIY-jeans. Yeah. Från Gina. Tröja, en av gårde, jacka, med dig. Sko, Nelly, kom. Oh, alltså ni alla hade från Nelly. Hela outsider, Nike. Nej, inte mer. Jag har sitt i market nu. Var sitter vi nu, hörni? Det är på Kachi. Det är lite typ en samba. Men som hon är på avslappningen sa att you're not alone. Okej, kör. Så här. Så här. Och så bara så här. Och så måste jag... Vem kan henne? Alltså Thomas, om du ser på det här, vad tänker du? Har jag köpt dem? Ja. Eller typ Mad Lady. Ja, exakt. You are not in focus. Åh, är det touchpad? Ja. Ja, men vad får ni se det? Men jag vet hur man gör. Så. Okej. Vad teknisk ska vi? Jag bara... Vad är mer av jobbet på engelska? Målgräses. Är det? Ja. För jag får inte kunna ta det. Och sen bara, om hemligt typ som händer. Trodde ja. Nej, jag trodde. Jaha. Det och funderar om jag som sa helt fel. Kan jag veta hur morsan läser skills? Oj, vad snäll du är. Jag har berättat julpyntare, men man julpyntar inte i november. Alltså, I'm so sorry om ni gör. Men alltså, vad gör ni? Det är jättefinsamt. Alltså, om det ska vara typ så här sista veckan i november, då är det liksom lugnt. Ja. Men inte som ännu. Nej, alltså, för man har ju julpyntar. Jag tycker typ man ska typ pynta. Okej, okay, nu slutar vi med vloggen. Nej! Du har inte sagt ännu att... Ja, men jag vloggar ju. Okej, okay, var är vi nu? Har vi sagt det? Det har vi sagt ju 5 gånger. Okej, okay, om ni inte fattar, vi är vi... Kachi! Chi! Okej, okay, nu har käket kommit. Det är bra, Ellen. Fina fisken! Nej, men... Ellen, lägg ner fisken. Nej. Stockholmsgillen. Nej, vad hände här? Är det här på riktigt en fisk? Det är en fisk. Okej, hörni, snabbt här. Nej, men du får äta. Men jag ska på Instagram. Influenserna. Okej, men jag har tagit caterpillar och sen något sånt där... Kom på det. Nej, men shit, jag vet inte. Det här är skitgod. Okej, smile nu. Friterad räkor och sån här. Alltså det här har jag cravat efter hela dagen. Ja, seaweed salad. Weed. Smoke weed every day. Nej. Ja, det var min. Din? Mm. Alltså jag beställde Kelly och Millionaire, men det här är inte Kelly så jag fick nog gå kart. Du fick caterpillar också. Ja, exakt samma. Vad står där? Okej. Okay. 1, 2, 3.
vitsi. Jag fick liksom fel, men ja. I think it will do ändå. Ja, det, vi får hoppas på det. Och du? Kerstin, vad har du att erbjuda? Vägge. Ja, just det. Det här är vägge. Och sen så... morötter och paprika. Fuck off. Men det var ju här. Sluta vara elak. Nej, men jag sa bara vad det var. Och sen två avokado. Men alltså vänta. Nej, det är två. Det är den veckan. Nej, det är 12. Det är 12. Skulle jag. Det är 12, men det är två avokado. Ja, men det är bra. Får jag äta nu? Ja. Och sen du har miljonär. Miljonär och sen det... det vet jag inte ens vad det var. Nej, men det var friterad... friterad reka. Ja. Shrimp. Se på din ingefära när jag du vet, har fuckat. Jag vet, den mår jättebra. Nu ska vi käka. Yeah. Så börjar ett utvecklingssamtal. Jag ska ha med min grupphandledare. Men alltså... Okej, hon sa att det är okej att jag är lite sen. Så nu måste jag köra iväg skitsnabbt. Men det var skitnice att vara med tjejerna. Faktiskt riktigt, riktigt kul. Så det måste vi verkligen göra oftare. Nu vet jag det är skitljus, men... men det var ju fint. Något. Ja, men det var faktiskt riktigt, riktigt kul att vara med tjejerna idag. Det måste vi göra oftare. Och så är det riktigt nice med sushi. Jag blev skitmätt. Och det var faktiskt riktigt nice. Det var 17 euro. För ändå sådär mycket. Så det var riktigt nice. Alltså jag var ju så sugen på någon sån där seaweed salad grej. Som var på... det är någon, vad heter det? Nu minns jag inte vad det andra stället heter. Det stället vi egentligen ska ha farit i. Men det var stängt. Man kunde bara ta takeaway på grund av corona nu. Men nu är det jättedåligt ljus och ni ser ingenting. Men vi syns helt enkelt sen när jag kommit hem. Ja, jag har förstått att ni övar för fullt inför Lucia. Ja, jo, det gör vi och sen också planera musikalen. Okej, så där hörni. Nu är klockan 19:12 och jag har då just slutat det här samtalet. Talar lite om studenten. Och, alltså, vi talar om det just på sushin också. Talar vi just om sån här, vad vi ska skriva och sånt. Så nu har jag lite planerat här, liksom när jag ska skriva. Sen så kom jag på, eller så fick jag veta att man ska ha 4 obligatoriska. Och sen så måste man redan i maj bestämma vilka det är, vilka man ska skriva. Så, men det känns ändå skönt. För att nu vet jag att jag antagligen då kommer skriva samhällslära på hösten. Så blir det psykologi på våren, för det är 2 realämnen. Och sen så blir det antagligen engelska på höst och modersmål då på vår. Så nu har jag 2 på båda. Sen har jag matte och finska då, som jag ska ha någonstans. Vet inte riktigt hur det är än. Ännu. Men jag tänker det är skönt ändå att ha samhällslära på hösten. För hon sa också att det var en repetitionskurs som jag kunde gå då i första perioden. Och en annan hissakurs som hjälper också internationella relationer och krig i nutid. Typ så. Som kommer precis innan studentprovet. Så det är skitbra. Som repetition och ett, ja, om nutiden. Så att det blir faktiskt riktigt nice. Så det känns ändå bra.
Så det känns som att det börjar bli lite lugnare. Alltså för att alltså först när jag tänkte på studenten, jag bara, alltså det här kommer aldrig gå. Alltså det jag kommer aldrig kunna göra det. Alltså det är som, och det kändes som så långt bort bara. Alltså att, nej, vadå, ska jag skriva? Ja, men det jag i alla fall skulle säga är att det känns mycket skönare nu. Eller lugnare. Så det är riktigt nice. Alltså shit, jag var på något inspirationstillfälle förra året. På från Australien prata. Men alltså, jag vet inte vad det var för datum nu och mer. Och jag minns att jag skrev in det någonstans. Men alltså, det är ju inte som kvar här, kan jag säga. Det var ju inte trevligt. Nej men alltså, jag måste ju fråga ifall det minns. För det var på distans i alla fall. Okej, woho hörni. Johanna, ska komma hit imorgon? Nej men alltså, det var meningen att jag skulle typ få dit först på lördag morgon. Och så ska jag bara vara där en liten stund. Men, nu kommer han imorgon. För att han skulle ha haft matcher och sånt där. Men nu blir det inte av. Jag gissar att det är på grund av corona typ. Så blir det säkert inte av. Nu så ska jag helt enkelt redigera. För att om man kommer imorgon så måste jag verkligen få några videos upplagda. I alla fall 2 ska jag behöva redigera nu. Klockan är liksom 7:30 nu. Så att det kommer bli lite stressigt. Men som tur har jag ganska städigt rum i alla fall. Alltså det är som bara här. Kuddar. Det ska som upp och sen så där bara vad jag har haft idag. Alltså tänk, det här blir som bara på en dag. Jo, så att det här blir jättebra. Nu ska vi släppa vattnet. Hej Picke! Hej! Han vill inte ens ut. Hallå, Blixten, ska du komma ut? Hallå. Ska du komma då? Hej, hej. Här. Okej, hörni, nu är klockan 01:15. Jag tror ni ser hur död jag är. Mitt ansikte är i alla fall skithålligt. Och jag mår typ illa. Så, alltså det är inte alls nice nu just. Jag har hållit på att redigera nu då hela tiden. Jag fick i alla fall ut en video efter massa om och men alltså, den villa som inte har HD, alltså den villa som inte blir bra kvalitet. Så det var riktigt shit. Men så nu har jag i alla fall, eller jag redigerar en klart då och den här blev nästan klar, men jag var som sådär, okej, nej, jag måste gå så nu. Så ja, det ska jag helt enkelt göra. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Vi gillar att få hänga med mig och tjejerna. Det var faktiskt riktigt kul. Så ja, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Godnatt.